Det blir inte helt. Kör alltså när hos Bonser här. Då kan man ha den. Vi kommer att få se honom på samma gård på flyget. Det är kommer även känns som det samtidigt som vi ser att han kör flyget för oss. Det har tagit enda förare som använder två på lite där 2 minuter. Han kör alltså på R8-foton här nu. Men även på en Yamaha R6 här kommer han fylla upp sina sista 40 sekunder. Ja, han är inte mer än 18 år. Andreas Gustafsson från Stockholm på Sajkar. Är en riktig färgblick i den här branschen. Har det på mästerskott i 4 år. Andreas Gustafsson! Nu byter han av det. Har känts som att han tycker lite roligare nu. Ja, det låter så, för när han startar den här så är det lite mer tryck i grejerna. Jag har R6 alltså, att det är öppna fordon. Det där är alla ström att bara få gasa skiten ur motorcykeln. Och det kan han göra, han har en god bil bakom sig. Med Jimmy Jones och Mike Sanders som hjälpte till. Varför du kan stå på plats och hjälpa till, det finns också här. Andreas Gustafsson, trots avtal! Han kallar faktiskt King! Och han har en skön attityd. Sticker ut lite grann. Har hemsidan där allting är på engelska. Slår igenom i USA. Och på hemsidan finns bland annat att läsa: It's time to show the world that Andreas is here. Och det tyder lite grann på hans kraftighet, men också på hans vilja att slå igenom och bli en av de allra bästa i världen, och det har han verkligen kapacitet till.